Jag vill ha en segelbåt. Jag vill ha en bostad. Jag vill ha vänner. Många vänner. Jag vill ha högre vinst. Ja, jag vill ha roligt. Jag tycker mycket om att ha roligt. Jag vill bli frisk. Jag vill ha en man. Jag vill ha mindre skatt. Det är för höga skatter. Jag vill andas.